Nu är vi tillbaka i Max provkök och den här gången får vi testa deras nya hamburgerbröd, en brioche. Vad är liksom poängen med att det ska vara en brioche? Ja, en brioche är lite hamburgerbrödens hamburgerbröd. Alltså det är ju det som är ett riktigt premiumbröd. Det är ett bröd som du har bakat med riktigt smör och riktigt ägg. Så du får ju fullpackat i smak utan att det är chili eller cayenne eller något. Utan det är bara fullpackat med umami-smak egentligen. Något som höjer smaken utan att för den delen ta över då. Jag tar fram ett bröd bakat på riktigt smör och ägg. Och även då bakat då med att det är inga frön eller någonting på. Utan det är liksom en fin härlig glaze. Det här brödet till och med väger lite mindre än vår ordinarie bröd. Alltså det är ungefär, så att säga, ungefär 8 gram mindre. I en färdig produkt så blir det en så här perfekt harmoni med kött och bröd. Som vi tycker blir helt ultimat faktiskt då. Det känns ju att det är betydligt fluffigare och det luktar ju verkligen liksom smör och ägg. Ja, och det blir ännu mer när man rostar det, för då får man en så här härlig frasig yta och så känner man det här ägget och du känner smörsmakerna. Hur länge rostar man då? Våra brödrostar, vi har ju alltså snabbrostande brödrostar, så att de är ju då på 23 sekunder bara. Och de går ju då ihop mot en metallplatta som då håller då ungefär en... Ungefär 301 grader. Ungefär 301 grader. Och du säger ungefär, så är det ganska roligt. För att vi tittade på den här rosten tidigare. Ja. Och då så står det 17 sekunder. Ja. Och det var den tidigare. Det var den tidigare. Nu har vi har byggt om alla våra brödrostar. Vi har byggt kugghjul i dem. Just för att få dem att gå 5 sekunder långsammare. Så vi har sänkt temperaturen. Men de får gå lite längre. För att få en så här ännu mer frasigare yta då. Släpper brödet där. Det är insidan som är varm. Men även utsidan. Men vi har förfallit in. Så de går emot varandra. Mer varm. Plåt emellan, och det här är silikonskiva som gör att det glider lättare och inte bränner brödet utan att få en fin yta. Jag får med. Och skiva ost. Majonnäs. Vi har lök. Skiva tomat. Vuxen ketchup. Lite av allt. Salt och peppra. Så. Jag har ju redan ätit den. Ja. Men jag är ju inte den som är den. Nej. Men det som jag tycker var lite kul och som vi verkligen tänkte på, det är att man ser ju på brödet dels att det är liksom nästan, det är nästan brynt. Ja, det, och det, när vi fick bara rostade bröd att testa, då tycker jag att det är häftigt för att det luktar ju liksom verkligen som brynt smör. Ja. Det blir lite så här, ytan blir lite som en sån perfekt stekt pannkaka, ja. Lite bubblig och frasig. Alltså riktigt härligt. Ja. Det som jag tycker om också lite, det är just det här att när man äter det här så kan man liksom trycka ihop brödet lite. Ja. För att det är så himla fluffigt. Ja. Och sen så, det luktar betydligt mycket mer än vad det brukar göra. Det vi har gjort då för att få, vi har försökt att hålla den här plain. Men vi har gjort en liten twist på det här då. Det måste man göra. Så vi har en, vi kallar det lite vuxen ketchup. Det är då en relish gjord på tomatillo och jalapeno. På en sötsylig, med lite twist av hetta. Inte så att det tar över. Du tänker inte ens jalapeno när du äter det. Men den finns där och binder ihop tomaten och löken så att det blir bara liksom ännu mera boost på smaken. Jag gillar den här majonnäsen. Den känns lite rundare än den. Det är lite mer som en så här old fashion, alltså lite som klassisk majonnäs var på 50-60-talet. Alltså fullt med ägg, massa smak och sen bara ättika som styr syran. Det är mycket smör det här. Ja, men det är det ju. Det är ingen fiberberikat bröd. Det är det absolut inte. Utan det är... En brioche ska ju vara späckad med smör. Ja. Det ligger ju lite i sakens natur. Ja. Är det många som har liksom varit på er och varit så här, men ska ni inte skaffa en brioche? För det måste ju ändå någonstans vara liksom, vad var ju drömmen? Alltså det är nog mer, jag skulle säga att det är vi själva som har varit på oss själva att vi vill ha en. Vi har ändå det här väldigt, väldigt länge. Tagit tid att hitta rätt bagare. Vi har ju ändå 100 000 gäster per dag. När kommer de här gå och köpa då? Den 21. Torsdagen den 21 maj. Då rullas det här ut. Det rullas ut. Hur länge har du hållit på slitet med att göra en bra brioche? Nästan 2 år skulle jag säga. Det här är min andra jag äter. Ja. Mm. Du måste sluta nu. Du kommer att svimma, jag lovar. Men den var jävligt god. Ja. Mm.
För mig som lite så här hamburgernörd så är det ju jättekul att ni har liksom börjat med brioche. Det här ska, det här är en ny trevlig bekantskap. Så, ja, kul att få komma hit idag och testa det här. Lycka till under sommaren. Och tackar. Så ses vi inom kort igen. Superkul, du är alltid välkommen tillbaka om du har någonting du undrar över. Ska vara här en dag. Träna lite grejer. Absolut.